för det första gratulera Robban och BP till en välförtjänt seger. Ja, vi släppte in ett tidigt mål och det behövde vi kanske inte. De dominerade, men hade väl ändå någon slags grepp första halvtimmen tycker jag. Efter det där målet, vi är inte riktigt precis i vårt passningsspel. Det blev något bättre sista kvarten och då får vi ju gör vi ett väldigt fint mål och får 1-1. Och då hoppas man ju att vi ska få lite energi av det. Och kommer in i andra halvlek och tyvärr så pratar vi egentligen att vi ska vara aggressiva, men egentligen sjunker vi lite grann här. Och så när 2-1 målet kommer så står vi ju egentligen med hur mycket folk som helst. Och så får de göra tidigt mål igen och då är det uppåtsbacke. Sen försöker vi. De har bollen och vi har bollen och blir lite så här byter och anfall och vi har väl någon chans så. Sen har vi någon slags idé där om att vi ska chansspela i slutet och då händer det där med Måns och då blir ju det inte någonting av det. Och sen så sätter de spiken i kisten och gör 3-1. Bombojkarna är bättre än oss för dagen och vår prestation är inte tillräckligt bra. Men deras är väldigt, väldigt stabil tycker jag över 90 minuter. De har, ja, det är väl då sista, eller de innan halvtid där som vi är något lite bättre. Men det är ju inte så att ett lag dominerar en match i 90 minuter. Men någonstans så är det ändå välförtjänt. Ja, oerhört glad över prestationen. Jag tycker att det kändes att de hade bestämt sig idag att idag ska vi vinna. Vi fick ändå en riktig snyting i precis innan vi ska in i halvtid och vi pratade om att orka det mentala, komma ut i andra halvlek, att ladda om, att liksom, det är vinst som gäller och det tycker jag verkligen att de visar och det är många som visar fantastiska prestationer idag. Ja, jag är oerhört stolt över killarnas prestationer. Frågor?